Helvete, det här var det någon, va? Du hoppar ju över en hel jävla kista. Det är du redan. Abbo, det är ju någon här nere. Döda honom. Jag ber dig. Här. Jag har ingen ammo gjort här. Åh, nej! Jag kom där. Jag är död, död. Inte död. Är han där uppe? Jag dog inte. Ja, han var här. Jag knockade en, jag knockade en. Okej, jo, de har byggt upp på taket. Okej, jag behöver hjälp. Vart är han? Nej, trappan. Okej, nere. Jag är död. Ja, vad fan. Ja, han dog precis efter. Ja, jag vet. Jag knockade han typ 2 sekunder senare. Plåste, börja där med fucking skål. Vart är de egentligen? Jag vet inte, jag dödade massor i vårt hus. Locka. Så då går det bra för dig. Nej, Sebbe. Åh! Ja. Triple kill. Sebbe. Jag tog deras slag. J. Det här är varför jag älskar det. Hade de några bra saker? Va? Ja. Det finns någon typ så här. Det finns grön AR här och okay. Yay. Sånt. Yes. Very sneaky man. Jävla snyggt, Sebbe. Very sneaky man. Asta, man. Vad jävligt snyggt gjort. Om jag har en sult. Titta inte. Vad är det? Är det en legendary eller är det en lila? Epic. Jag brukar spela Fortnite. Ja, no. Så det är typ det enda jag spelar. Bro, alltså kan du fucking svenska eller man skriver inte så där. Berusk. Åh, en snipper. D-Dogs. D-Dogs. Ja, jag tar inte heavy bullets. Tack så mycket. Uppskattar det. Adam, ska jag få Discord? Fan, vi inte. Har du en launchpad, Sebbe? Nej, no, det kan hända. Har du? Seriöst? Ja. Ej, ska vi launchpadda in i zonen? Vi gör det. Okej. Okay. Okej, vänta. Okej. Okay. Nu, jag tar upp det. Du tar det. Nej, men jag har ju inte launchpadden på FM. Ja, men gå in på ditt inventory så kastar du bort det andra du har där uppe. Alltså typ traps eller något. Så att det bara är launchpadden kvar. Så, nu har jag den. Okej, vi bygger typ en staircase to heaven. What the fuck? Så. Åh, jag höll på att trilla. Okej, det här borde vara lagom. Så, lägg ut den där. Vart ska vi hoppa då? Ska vi bara hoppa typ på... Men hoppa du först så följer jag. Nu kan vi liksom välja vart vi vill. Förstår du? Abbo, titta, det är en bas precis där. Ska vi gå dit? Pusha den. Bra, Sebbe. Och det är bästa stället, Sebbe, what the fuck? Jag sitter i ett fucking träd, alltså det är bästa. What the fuck? Vadå? Dödde du 4 pers? Nej, du dödde 2. Skönt, det är ju fucking... Fire.
Alltså Jonte, alltså jävla kul. Do you understand now varför jag säger att jag är bra på det här spelet, Sebbe? Har jag din tillåtelse att skryta fortfarande? Eller har jag den nu? Ja. Hade knockdown. Men så jag satt i ett träd och bara yo, what's up guys? Mm, Jonte. Hoppa in, hoppa. Se till om du dagar lite. Hoppa på tre. 1, 2, 3. Kom till mig. Så, what the fuck. Det är lugnt, jag har 999 av allt. Typ, kom till mig. Abo, fuck, den här blev ju sned. Okej, det funkade ändå. Abo, vad sa? Nej. Nyckeln. Nej, tack så mycket. Sluta Edwin, du dör. Jag ska lägga ut en trap. Om du vill. Alltså, jag tänker fortsätta bygga uppåt. Ja, men jag tänker någonstans. Kom här. Ja, men jag... Men helvete, kan jag bygga det där jag vill att jag ska bygga det. Så vi kom. Okej, så bygger vi upp härifrån. Kom. Ja, men. Ska vi gå upp mer eller? Nej, jag tror det här eller. Det är lugnt, nu går vi till metall. Det betyder we're just getting started, bro. Ja, men tänk på att vi kanske inte är i... Men det gör inget, Sebbe. Jag har fortfarande typ 1000 sten, typ 400 trä och lite mer sånt. Jag fyra. Det är sant. Jag tror det är typ 2 lag plus oss kvar. Är det någon där, Jonte? Nej. Jag vill bara ha bort det där trädet. Men Jonte! Jag vill ha bort träden. Jag måste... Nej, men Jonte! Åh, det var någon som sköt mot oss. Norrut. Här. Och där. Rakt i skorsten. Och det där skottet blev typ precis vad man får min panna. Min 11 kommer upp på kullen tror jag. Aha. Ja. Åh, Elimin knockade. Jag knockade. Det tog då. Ja. Åt jävla quickscope. Nu sköt på någon inte. Ja, de skjuter på någon. Oh. Ja. Eliminated. Sebbe. Jag knockade den först. Backa in i mitt skott. XD. Det är 5 pers kvar, så det är ett lag med 3 förmodligen. Ja, men de Jonte, de är här bakom trädet tror jag. Okej, då skjuter vi sönder trädet. Oj! Ja, de är nog där uppe. De verkar inte vara där. Men när ska vi dra imorgon? Jag vet inte, Edwin lilla gubben. Har du en lång, har du en lång sped till, kanske? Nej, fan. Det kanske jag inte har. Oh, där, du ser att de bygger. Nej, vart då? Där, nordväst tror jag. Jaha, där var det. Ja. Jag står med kommentaren. Det där var ju inte så smart om mig. Jag tog ju skada. Ja, det där var en... Jag behöver bandagage, förstår du? You get me. Wow, jag fick mail att jag är live. Oj, de spränger saker. Har du en rocket launcher kanske? Nej, kanske man inte har. Vi är inte i zonen, så vi behöver typ dra hit. Abo, de är ju fan uppe på taket här. Bra. Han var ju ensam, så... Det är ett team kvar med 2 pers. Förmodligen. Men där har ni boys. Easy. Ja, där har ni. Jadå! 11, Sebbe, hur många har du?